I Canvas finns det möjlighet att lägga till bedömningsmatriser. I en del typer av uppgifter kan det underlätta både för studenten och för dig. För studentens del är det så att studenten ser redan innan hon lämnar in vad som kommer att bedömas i uppgiften och kan själv kontrollera sitt arbete så att alla delar finns med. För din del kan det underlätta väldigt mycket. När du går in i SpeedGrader så kan du välja Visa bedömningsmatris. Här kan man behöva dra ut lite så att man ser alltihopa. Och sen kan du lägga in din bedömning helt enkelt genom att klicka i matrisen. Och när du är klar så klickar du på Spara. Och sen kan du lägga till den samlade bedömningen. Precis som vanligt finns det också en kommentarsruta längst ner om det är något särskilt du vill skriva till studenten. Då skriver du det här och klickar på Lämna in. Efter att bedömningen är gjord finns det flera olika sätt som studenten kan se sin matris. Bland annat genom att helt enkelt klicka på Visa utvärdering av matris. Här ser studenten vilken lärare som har fyllt i matrisen och kan läsa allt i matrisen. Det går också bra att gå till Omdömen och klicka på den lilla symbolen för matrisen. Och du kan alltså hänvisa till matrisen för att studenten ska kunna se vilka delar av arbetet som behöver kompletteras.